Let's spawn a birdie. So what the? Three for birdie. Oh, lagging. Bra, bra. Tror jag. Åh, det var en myra var det. Myers. Så. Han är ute efter mig nu. En låve. Pedofilen. Myrfil. Kom, kom in! En kever! En kever! En kever! En shot. Egypt. Jag ser någon som pumpar. Är du så stor? Ja, där, nu. Jag ser ju. Han stågar som snus. Han suger från någon igen. Det är någon som bara sitter och låter han suga. Han så vidare. Jag pumpar någon iväg. Han pumpar efter. Oh, jävlar. Är det fight? Jag går in i huset. Fuck this shit. Pumpa hus. Sitta och pumpa medan jag tittar på mig som annars kör. Nu då. Titta på bro. Han fick ju suga som sagt. Han kommer suga till över tröjan. Jag förstår inte vad fan det är. Han kan åka källare nu. Nej, han åkte lös. Men kom inte hit, ditt assel. Flashlight save at some point. Fan, betar du hit han för? Blir efterpumpad. Han kommer ju ut källan. I källan där så är bara blocking. Så kommer man ut. Han pumpar det stora huset. Ja. Han pumpar efter jacken nu. Du kan nog resa upp. Jag ska bara komma in i huset. Ja, de pumpar efter. Ja, det, det löper på. Det är källan där inne. Ja. Då måste du blocka dörren när han ser på mig. Får du inte upp honom? Jag vet inte. Man hittar honom inte där på igen. Det får ju vara mitt haveri. Jävlar, han såg det. Han märkte att jag pumpade igång och nu är han ute efter mig. Han är ute efter oss igen. Jag var ju din heal. Jag behöver en heal, brother. Var det dig han glodde på? Ja. Är du nära kärvanen? Nej, han glodde just nu. Han sket i mig, Jordan. Han glider efter någon annan, tror jag. Han blev inte sugen längre. Jag hoppade över två paletter, sen glider han över. Han var inte så sugen längre. Han kunde haft med det här, för paletterna var neddragen. Jag bara stod och hoppade över dem.
Och där borta. Det finns inget farligt än en level 3 mil alltså, det är lite. Jo, one shot yxa. Ja, det är lite. Oj, han kommer ju rakt mot oss. Du måste få den här. Ja, du får ta smällen och jag drar. Han missar. Vi kan flashlight dig där om du åker ner. Det finns en palett här, åker ner. Nu har hon ja. Proactive slayer. Flashlight saven. Han är blind. Han är blind igen. What the fuck? Varför blindas han inte? Jag blindade han tre gånger. Ja, han tog kroken. Nej, han kastade den igen. Är han level 3 fortfarande eller? Nej. Okej, men du har ju lyft över den så... Ja, den är inte igång den där. Nej, den är sönder. Han kommer! Jag behöver den där healen. Men varför går du framför mig eller stort? Att det gör så? Jag drog, hejdå. Jag kan inte heala mig själv, det suger. I need a fucking heal. Men jag behöver heala dig med mig. Ja, han är här, kom hit. Jag hoppar igång den där jäveln där borta nu, så vi kan dra härifrån. Vad är det? Ser du inte? Den är jäveln där borta. Oh shit, han är level 3 här just. Ja, det finns två paletter där borta, så det är en där borta som har typ... Han är bredvid dig! Han är bakom dig! What the fuck? Han, du gick bredvid Rian typ, what the fuck? Du sprang nästan in, ja du... Han missade! Jag har dock ingen flash där, så jag kan inte rädda dig. Nu kommer han! Min camera! Han tycker om att pumpa efter oss. Det är hans favorit så. Jag vill bara pumpa igång den där båten innan han tar sönder den här. Buddy disconnected from your channel. Han är inte lövtröjd nu. Han kommer bara pumpa och pendla mellan nu. Jag vill bara ha upp den här båten. Han ser det nu. Han är på väg mot det. Han står och stråkar det. Han kommer aldrig låta oss ta den här. Det är jävla oss. Han kom, han pumpar. Full fart framåt på pump. Ja, vi får nog hitta någon, vi får nog hitta en annan pump, tror jag. Han pumpte iväg. Det gjorde han inte alls. Vad, vi laggar? Vad händer? Jag flög tillbaka typ 10 meter. Ja, samma här. The fuck? Jag flög mot honom. Ja, fy fan, han så. Och varför inte den andra snubben uppröstade? Varför är den lagget fucker oss alltså? Han pumpar ner det och sen drar han. Ja, det är frågan. Det är så jävla fuckat det där. Varför är den andra snubben är vid oss du? Fan vad han håller på. Var han polare? Ut i fan, han fan är vid oss. Varför löper han nu? Jag blockar här. Pump iväg! Annars blir det lite på marken och dö och ruttna på. Försök pump iväg härifrån. Jag pumpar bort den andra generatorn. Försöker fixa skit. Och fan vad nog med det här gamet snart alltså. Bara utifrån den här jävla fit matchen. Låt oss pumpa bara. Jag svär alltså, jag är på väg tillbaka till den här pumpen igen alltså. Nej, jag håller han borta än så länge. Han är ute efter mig. Han ser jävla ut igen. Nej, vad fan? Pumpat dörren. Ja. Han pumpar upp dig. Nu plockar han upp mig.
från källan som snuset. Men jag kan ta dig mot den andra dörren som inte är öppen. Mm. Jag går för, du har inte blivit krokad va? Nej. Kanske jag hinner öppna den här igen, om man inte pumpar hit med en gång. Det är bättre att öppna först. Nej. Simmar det. Han står och glor. Han står inte i ansiktet va? Nej. Nu kommer han. Nej, det är nu. Åh, nu hade jag kunnat bli räddad. Om dörren var öppen. Dörren är öppen. Ja. Så att alla råttor håller till. Ja, alla är runt omkring nu. Så han har ståkat eller fan? Nej, han är vän, han campar nu. Men någon måste springa fram och ta ett slag så jag kan bli räddad. Mm. Klart han vill. Men han låter det gå. Löp ut bara. Han kommer hänga honom där. Löp på andra hållet. Han kommer hänga honom där. Åh, fuck. Hoppas inte att gå ner bara för då kan det vara clear. För din del. Och vänta ut level 3 annars. Är du ute eller? Nej, jag kan följa med dig. Jag håller på att hela upp nu. Ja, nice. Vänta ut level 3 och sen kan vi kanske ge ett försök. Om man inte bara kommer stå och facecampa. Fast han facecampat det, men det är... Jag tror inte någon av oss har perken för redan. Är du beredd att ta stryk? Är du i närheten? Jag sitter bredvid honom. Vad är bitch? Ja, det är upp till den andra snus som bara sitter och glor bakom stegen. Vi healar upp honom. Men nu har den andra snus vi gör alltså. Han är inte, är han ens nära? Ja, han står bakom stenen. Jag vill inte att han ska bli level 3 så någon av oss bara åker ner. Jag visste inte vad den andra snubben gör. Vad fan är dvajten någonstans? Dvatten. Du är beredd nu. Nej, du skiter där. Skit. Eller går du fram och tar ett slag? Ja. Nej, ja. Det var det jag visste. Jag visste det. Bara krypa ut. Vidare. Visste det skulle hända. Han kan inte ha haft mycket kvar på den där då.